Hej, jag heter Laurin Cabardo. Jag är 12 år gammal och jag spelar i NBSK. Första gången jag spelade pingis började i pingiskraft där Jessica var tränaren. Och då kom vi på att NBSK var klubben som hon tränade i. Jag tycker alltid pingis är kul, även om man förlorar eller vinner. Mitt favoritslag i pingis är forehand, för man får så mycket power. Det är en svår fråga, men jag tror det är Siri Benjegård som var den svåraste jag spelat med. Jag spelar med Sweden Extra och Raxa X. Mitt drömresmål är Japan, för det är jättekult där och fint. Min favoritmat är nog ramen. Hon spelar inte längre, men det är dingning, för hon hade jättecool serv och hon var också vänsterhänt. Alltså, jag lär mig saker snabbt, så jag tror det där är en av mina talanger. Jag vill vinna OS och vara bäst i världen. Om jag inte blir pingisproffs, då blir jag en doktor. Ja, det var kul och spännande. Men han var inte så snabb i pingisen, men han är snabbast i världen. Det är fantastiskt. Vi hade bra samarbete och jag minns sista bollen att jag var så chockad att vi hade vunnit. Ja, det varierar, men 65 pass varje vecka. Ja, min sponsor är Jessica. Okej, nu kör vi. Ja, det varierar, men mesta... Ja, det varierar, men 60 pass, 60. Jag spelar 60, för jag orkar inte kolla där uppe. Jag glömde vad jag skulle säga.